Vi har tidigare rapporterat om Intels Perceptual Computing-koncept där du helt enkelt ska använda dina händer, din röst och din kropp för att integrera med din dator, din surfplatta eller din telefon. Här på CES så har man presenterat det här med det slutgiltiga namnet Intel RealSense. Och vi har hittat in här i deras monter på CES där vi skulle försöka testa tekniken lite. Det som jag sa, det handlar om att styra och integrera med datorer och andra mobila produkter bara med dina handrörelser, fingerrörelser och din röst. Här har vi ett av de här demorna där jag då med min hand styr ett skepp som, ja, mitt mål är helt enkelt att skjuta ner de här skeppen. Och som ni ser här, när jag för min hand framför den här kameran som ni ser sitter uppe på skärmen, en Creative-kamera. Den har då två kameror för att hålla koll på min handrörelse och om vi jämför med de tidigare demon vi har kört med Perceptual Computing så har man definitivt förbättrat rörelsen och känsligheten här. Och det känns faktiskt ganska schysst att flyga runt här och jag kan genom att föra handen närmare kan jag flyga in, ta tillbaka, så flyga tillbaka och så givetvis från sidan och upp och ner. Och när jag knyter min hand då börjar skeppet skjuta, öppnar jag handen så slutar jag skjuta. Så det är då de kontroller som är integrerade i just det här spelet. Och det här är då ett av de här olika sätten Intel försöker visa hur man kan använda sina egna händer genom olika rörelser och då som sagt även rösten. Det är någonting som inte går att demonstrera här för att det är ett jäkla liv. Men ett intressant koncept där man då tänker sig att tangentbord, möss och så vidare och även touchskärmar, det är ingenting som kommer försvinna i första hand, men man tror att det här ska vara ett sätt som man enligt Intel är mer naturligt för oss människor att använda våra egna handrörelser och röst och så vidare. Och jag känner ju redan nu faktiskt att jag blir lite trött i handen här. Jag har stått och testat lite och ja, det är en vanlig sak givetvis, men det är inte i alla lägen det här RealSense-tekniken kommer att vara den optimala när man ska integrera och använda sig av olika spel och mjukvaror. Men man har lite olika demo här hos Intel där man då både visar spel, man visar utbildningsmjukvaror och olika lösningar. Och det här är ju någonting vi definitivt kommer se mer om. Intel kommer att se till att den här kameratekniken integreras i bärbara datorer, surfplattor, smartphones och då ska göra det möjligt för oss att integrera med våra produkter just genom olika handrörelser och med rösten. Så att under 2014 kommer det här dyka upp. Det finns redan möjlighet till det här då genom en sån här extern kamera, men under året så kommer RealSense även bakas in i datorer och surfplattor.